uppgift nummer två, en boll som sparkas rakt upp med hastigheten 12 meter per sekund befinner sig efter x sekunder på höjden i meter. Där y är lika med, skriver där kanske, y är lika med 12x. Subtraherar med 4,9x upphöjt till 2. Beräkna bollens medelhastighet i intervallet 0, x är större eller lika med 0,45 eller men mindre eller lika med 0,55. Okej, okay. Då räknar vi först medelhastigheten. Egentligen ser det så här, medelhastighet i det intervallet då, så får vi y av 0,55 subtraherar med y av 0,45 dividerat med 0,55 subtraherar 0,45. Det är den som egentligen vi skulle räkna. Så har vi 12 multiplicerat med 0,55 subtraherar med 4,9 multiplicerat med 0,55 i kvadrat. Sen har vi i parentesen där, om man ser så, subtraherar vi med 12 multiplicerat med 0,45 subtraherar 4, i parentes det här också, 4,9 multiplicerat med 0,45 i kvadrat. Dividerar vi allt den här med 0,10. Okej, så om vi räknar den första nu då, 12 multiplicerar med 0,55 subtraherar med 4,9 multiplicerar med 0,55 i kvadrat. Så får vi 5,11775 subtraherar med 12 multiplicerar med 0,45 subtraherar med 4,9 multiplicerar med 0,45 i kvadrat. Så får vi 4,40775 dividerat med 0,10. Så om vi får bort den här nu då, 5,11775 så drar med 4,40775 så får vi 0,75. 0,71 menade jag, dividerat med 0,10. Så om vi multiplicerar båda, täljer en nämnare med 10 så får vi 7,1 dividerat med 10 men meter per sekund.